Hej allesammans och välkomna tillbaka till Sagosverige. Innan vi lyfter mot himlen vill jag be er att klicka på prenumerera-knappen och ge videon en tumme upp. Det hjälper oss massor att fortsätta utforska Sveriges mest fascinerande naturhemligheter. Idag ska vi lämna marken och bege oss upp i luften till en värld av hastighet, precision och uråldrig magi. Vi ska prata om en varelse som flög över jorden långt innan dinosaurierna ens fanns. En jägare som ser allt och missar inget. Föreställer en glittrande helikopter med 4 vingar som kan flyga baklänges, stå stilla i luften och göra manövrar som får en stridspilot att verka klumpig. Det här är Trollsländan, eller som den kallades i gammal svensk folktro, Skams Besman. Redo för 8 helt otroliga fakta om denna flygande juvel. Häng med, för nu blir det snabba svängar över den svenska sommarängen. Fakta nummer 1. Trollsländan har en lite skrämmande historia i Sverige. Visste du att namnet Trollslända faktiskt kommer från att man förr i tiden trodde att de hade med troll och magi att göra? Men det blir ännu läskigare. Ett gammalt namn för Trollsländan i södra Sverige var Skams Besman, eller blindsticka. Skam var ett gammalt ord för djävulen, och Besman är en typ av gammaldags våg. Legenden sa att Trollsländan flög runt och vägde människors själar åt djävulen. Man trodde också att de kunde sticka ut ögonen på folk som sov ute, eller sy ihop ögonlocken på barn som ljög. Som tur är vet vi idag att trollsländor är helt ofarliga för människor. De har ingen gadd och kan inte stickas. Men visst är det lite coolt att denna vackra insekt en gång var sommarens mest fruktade myt. Fakta nummer 2. De är naturens absolut skickligaste jägare. Om lejonet är savannens konung så är trollsländan luftens absoluta härskare. Forskare har visat att när en trollslända bestämmer sig för att fånga ett byte lyckas den i ungefär 95% av fallen. Jämför det med ett lejon som bara lyckas i kanske 25% av sina jakter. I Sverige kan vi se stora arter som kungstrollsländan patrullera över sjöar och dammar. De beräknar bytets bana i luften och flyger inte dit bytet är, utan dit bytet kommer att vara om en sekund. Det är som att ha en inbyggd superdator i den lilla hjärnan som räknar ut matematik i realtid. Myggor, flugor och andra småkryp har inte en chans när trollsländan slår till. Fakta nummer 3. De har superögon som ser allt. Titta noga på en trollslända nästa gång du ser den. Huvudet består nästan bara av 2 gigantiska ögon. De har upp till 30 000 små delögon i varje öga. Det ger dem ett synfält på nästan 360 grader. De kan alltså se bakåt, uppåt, nedåt och åt sidorna samtidigt. Det är som att ha ögon i nacken, fast på riktigt. Dessutom ser de världen i slow motion. För oss människor flimrar en film om den visas för långsamt. Men för en trollslända ser våra snabbaste rörelser ut att gå i sirap. Det är därför det är så förtvivlat svårt att fånga en trollslända med handen. Den har sett dig komma långt innan du ens rörde dig. Fakta nummer 4. De är flygkonstens mästare. Trollsländor har 4 vingar som de kan styra helt oberoende av varandra. Det gör att de kan göra saker som inget flygplan klarar av. De kan flyga rakt upp, rakt ner, baklänges och stå helt stilla i luften som en helikopter. Vissa arter i Sverige kan komma upp i hastigheter på över 50 km i timmen. När de vill vila fäller de inte ihop vingarna som andra insekter, utan låter dem vara utfällda, om det är de äkta trollsländorna, eller slår ihop dem över ryggen, om det är jungfrusländor. Det är tack vare denna otroliga flygförmåga som de har överlevt i över 300 miljoner år. De var flygproffs redan innan T-Rex tog sitt första steg. Fakta nummer 5. De lever ett dubbelliv. De flesta av oss ser bara trollsländan som den vackra flygaren på sommaren. Men faktum är att de lever större delen av sitt liv under vattnet. Som barn, eller nymfer som de kallas, lever de på botten av sjöar och åar. Och tro inte att de är gulliga där nere. Trollsländonymfer är glupska rovdjur med en utfällbar mask under hakan som de skjuter ut för att fånga byten. De äter allt från mygglarver till småfisk och grodyngel. I Sverige kan vissa arter leva som nymfer under vattnet i upp till 5 år innan de klättrar upp på ett vasstrå, spricker upp i ryggen och förvandlas till den flygande skönhet vi känner igen.
Det är en av naturens mest dramatiska makeovers. Fakta nummer 6. Sveriges minsta trollslända är en riktig raritet. Vi har jättar som Kungstrollsländan, men vi har också pyttesmå juveler. Den allra minsta heter dvärgflickslända, Nehalenia speciosa. Den är så liten och sällsynt att man trodde den var utdöd i Sverige under lång tid, tills den återupptäcktes för några år sedan. Den är bara drygt 2 centimeter lång och skimrar i metalliskt grönt och blått. Att hitta en sådan i vassen är som att hitta en levande smaragd. Det visar hur viktigt det är att vi skyddar våra våtmarker. Försvinner de små gömställena, försvinner också dessa mikroskopiska underverk. Fakta nummer 7. De älskar värme och sol. Har du märkt att trollsländor försvinner när solen går i moln? Det är för att de blir helt beroende av solenergi för att kunna flyga. Deras vingmuskler måste vara varma för att fungera. På morgonen kan man ibland se trollsländor sitta på stenar och solbada för att få upp värmen. Vissa arter vibrerar med vingarna för att skapa värme innan de lyfter. Det är därför en svensk sommardag vid en sjö kan vara helt full av surrande sländor ena stunden och helt tyst och stilla så fort ett moln drar förbi. De är verkligen solens egna budbärare. Fakta nummer 8. Trollsländan som symbol för förändring. Idag i Sverige ser vi inte längre trollsländan som djävulens våg. Tvärtom. I modern tid har den blivit en symbol för att leva i nuet och för personlig förändring. Eftersom den lever så länge i mörkret under vattnet för att sedan bryta sig fri och flyga i ljuset, ser många den som ett tecken på hopp och utveckling. I svensk design och konst dyker trollsländan ofta upp som en symbol för den svenska sommaren, lika självklar som midsommarstången och jordgubbarna. Sista tipset. Hur ser du bäst trollsländor i Sverige? Det absolut bästa stället är vid kanten av en näringsrik sjö, eller en långsamt flytande och en vindstilla och solig dag i juli eller augusti. Sätt dig ner, var helt stilla och titta inte bara i luften, utan även på vasstrån och näckrosblad. Ofta sitter de där och spanar. Om du har tur kanske en av de vackra blå jungfrusländorna landar nära dig. De ser ut som flygande safirer. Och kom ihåg, om en trollslända cirklar runt dig väger den inte din själ. Den käkar antagligen upp myggorna som försöker sticka dig. Så säg tack istället. Det var 8 magiska fakta om trollsländan, luftens mästare och den svenska sommarens snabbaste juvel. Vilken fakta tyckte du var häftigast? Var det deras superögon, deras liv under vattnet eller historien om Skams Bessman? Skriv en kommentar här nere. Och du, har du någonsin lyckats få en trollslända att landa på ditt finger? Berätta! Glöm inte att gilla videon och prenumerera på Sagosverige för fler resor in i vår fantastiska natur. Vi ses snart igen. Håll ögonen öppna både i luften och under ytan. Hej då!